Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till min kanal. Idag ser jag tillbaka med en liten annorlunda video. Jag tänkte nämligen idag göra mina naglar. Jag är ju för snål för att få och göra mina naglar på en salong. Så jag gör dem hemma. Jag har nämligen köpt hem ett litet nagelkit som jag använder mig av hemma. Jag kan visa lite snabbt vad de innehåller. Så jag har ju en liten UV-lampa. Jag använder mig utav den här nagellacksborttagningen ifrån Lidl. Idag kommer jag köra på en liten rosa färg och det är den här. Det är alltså lite geléaktig. Ni kommer få se sen hur den ser ut. Och jag har ett topp- och baslack, så här ser det ut. Denna gelén är något som heter UR Sugar, tror jag. Och för att det ska bli lätt att arbeta med så behöver man en liten sån här. Så det har jag också. Och jag tänkte som sagt bara göra rosa naglar idag. Jag brukar göra franskt också, men det tar lite längre tid att göra franskt och jag har inte riktigt den tiden idag, så att jag känner att hela rosa naglar får bli bra. Så det jag ska börja med är att ta lite nagellacksborttagning och rengöra mina naglar så att de är helt clean. Nästa steg i den här lilla processen är baslack. Och det kommer jag bara applicera på. Jag börjar köra klart ena handen så att den är klar innan jag börjar på andra. Så, då har jag haft inne den handen i 30 sekunder och nu är det då nästa steg att lägga på färgen. Och om jag minns rätt så är den här färgen neutral rosa, lite åt det mörka hållet. Och det jag brukar göra är bara att ta en liten plutt, lägga på nageln. Sen doppar jag penseln i den här. Och bara dutta på så att det blir en fin yta. Och jag tänkte att när jag ändå gör den här videon så kan vi prata lite allmänt också vad som händer runt omkring. Jag är ju inte så jätteduktig på att uppdatera och anledningen till det är att jag jobbar väldigt mycket. Men jag, just det, jag har vaccinerat mig också. Jag var ju lite sådär, inte emot vaccinationen, men jag ville inte vara den som vaccinerade mig först. Så att jag var ganska sen ute med att vaccinera mig. Så att jag tog första sprutan. Just det, sen lägger jag bara in den nageln i lampan. Låter den vara inne tills lampan slocknar. Jag var i alla fall inte ute först med att vaccinera mig. Jag vaccinerade mig för en vecka sedan. Och jag kan säga att jag är extremt spruträdd. Kommer knappt ihåg när de tog sprutan på mig, så rädd är jag. Men jag fixade det. Jag tyckte det var skitjobbigt. Det var jättejobbigt innan. Det var jobbigt när de skulle ta sprutan på mig. Jag fick ju vaccinet Moderna. Och det är lite så där om jag kommer få ta vaccinationssprutan nummer 2. Jag kommer inte få ta den, alltså att få Moderna i vaccination nummer 2. Det är lite på tal om vi som har tagit Moderna, om vi ska få Pfizer, vad heter det? Den där andra sprutan i alla fall, vaccinet. För jag har ju liksom dos nummer 2 bokat redan den 29. Så vi får se om jag kommer få ta den sprutan eller om jag kommer få avvakta, för att det står ju olika hela tiden. För när Lisa läste här att vi som är under 30 får ju inte ta Moderna för att det var någon biverkning som gjorde att inte vi under 30 får ta det. Då stod det att vi kanske skulle få ta vaccinet efter den 30 eller 1 december eller något. Så att vi får se, jag har ju fortfarande min tid bokad, de har inte hört av sig och ingenting sånt. Och jag känner lite såhär, jag har ju tagit vaccindos nummer 1, så då kan jag lika väl ta nummer 2.
att det är lite surt att nu väl när jag har valt att faktiskt ta vaccinet så är det inte ens säkert att jag kommer få ta vaccin nummer 2. Alltså, jag kan inte förstå att det redan är oktober. Det börjar bli så himla kyligt ute och vet ni vad jag och Lisa gjorde idag? Vi gick upp med sommarkläderna. Det kommer ju inte vara väder till att det går i skåt något mer det här året. Så att vi kände bara att nu när jag är ledig idag så passar vi på att gå upp med sommarkläderna. Det är ju typ flera timmars projekt. Så vi bara slängde ut allting. Eller slängde ut, gjorde vi verkligen inte. Vi tog ut alla sommarkläder och löpte på vinden och tog ner våra höstkläder. För vi är ju sådana, vi har ju inte framme liksom sommarkläderna i våra garderober hela året. Jag vet inte om hur ni brukar göra. Om ni har framme liksom alla kläder året runt eller om ni också liksom plockar fram och plockar bort sommaren. Förberedning för hösten typ. Och vintern. Ganska mysigt ändå, alltså jag är ju verkligen en sommarmänniska, jag älskar ju värme, jag älskar solen, älskar att bada, liksom vara ute på sommarkvällar och grilla med kompisar och sådana saker. Men jag tycker ändå att det är så himla mysigt på hösten för att man får tända ljus, man kan sitta in och kolla på en film utan att man får dåligt samvete över att, ja men ni vet på sommaren typ, när man sitter inne, man kanske kollar på någon film eller serie. Och så är det fint väder ute där man egentligen borde vara ute, förstår ni hur jag menar? Man kan sitta inne och mysa utan dåligt samvete. Det tycker jag är gött. Och en annan sak som har lite med vintern att göra. Ni kommer tro att vi är galna. Men redan i september så köpte vi vår julgran. Och nej, ingen riktig gran utan vi... Vi har alltid haft riktig julgran för att vi har, eller vi älskar ju liksom såhär, ja men doften av julgran, känslan av att ha en riktig gran. Men sen har vi ju en katt också och han tycker det är lite kul att leka med julkulorna och sitta och liksom bita i grenarna och sådär. Han har ju vält julgranen något år. Och vi kände bara att, alltså det blir mycket jobb att hålla på och dammsuga varje dag, man ska vattna granen varje dag. Det håller typ i den första veckan typ att man vattnar och dammsuger. Sen orkar man ju inte hålla på med det varje dag. Så vi kände bara att vi kör på en plastgran nu. Och... Vi sätter ju upp en wonderbar med fluktbar gran i granen. Ja, eller hur? Så det ska bli jättekul så att vi väntar ju typ på att det ska bli jul nu så att vi får ta upp granen och se hur den ser ut. Jag kanske skulle försöka göra en sån här video när vi julpyntar i år, älskling. När vi julpyntar? Ja. Det gör du varje år. Gjorde jag det förra året? Ja, det gjorde du när vi satt in granen och tände granen på. Ja, just det. Och sen har jag en jätterolig video på gång. Jag vet inte om ni har sett min video när jag testar balklänningar ifrån Wish eller aftonklänningar. Men den videon var ju typ en av de roligaste videorna jag någonsin har gjort på min kanal tror jag. Jag tyckte det var jättekul i alla fall. Så jag fick idén att göra en video där jag testar brudklänningar. Så att jag har klickat hem 5 stycken brudklänningar från Wish. Jättefina, så de ser helt fantastiska ut på bilden. Och så tänkte jag att jag ska... Gud, jag har hår i munnen. Så tänkte jag att jag ska göra en video, bild, vs verklighet på brudklänningar från Wish. Och alla vet ju att det kan sluta hur som helst när man gör bild, vs verklighet på Wish. För att många av de här klänningarna som jag beställde, eller typ 4 och 5, 3 och 5 kanske,
hade inga recensioner. Så det kan ju verkligen sluta hur som helst. Men tillbaka till vaccinationen. Hur många av er har vaccinerat er? Det skulle vara jättekul att veta hur många av er som följer med här på kanalen som har vaccinerat er. Och är det så att ni inte har vaccinerat er ännu så får ni jättegärna skriva hur ni tänker. För att jag var ju faktiskt en av dem som inte tänkte vaccinera mig först. Men dels så tänkte jag om lite eftersom att Lisa går ju ändå på sin medicin. Hennes immunförsvar är nedsatt. Sen den största anledningen att vi vill åka utomlands utan att hålla på och krångla med dittan och dattan. Och man vet ju faktiskt aldrig om det kommer bli vaccinationspass. Bara för att kunna liksom åka utomlands. Så att vi bestämde oss för att vaccinera oss ändå. Det som jag kanske oftast tänker på och vill veta när någon säger att den har vaccinerat sig är ju om man fick några biverkningar. Så jag tänkte att jag kan ju berätta lite, det är ju olika för alla och olika vad jag fattade som vilket vaccin man får och lite sånt. Men jag fick ganska milt, jag hade jätteont i min arm i några dagar. Jag vaccinerade mig på förmiddagen, på fredagen och redan på eftermiddagen så kom värken i min arm och jag hade feber på fredagskvällen och även på lördagen. Kände mig väldigt dåsig, var väldigt varm. Men samtidigt, jag växlade mellan att vara väldigt, väldigt varm och frysa väldigt mycket. Och sen försvann det efter dag 3 tror jag. Men jag var väldigt, väldigt trött i många dagar efter. Alltså väldigt så här, sjukkänsla typ. Så att jag har ju hört att dos 2 oftast ger värre biverkningar. Men sen kan man ju inte lita på allt man läser heller. Så att vi får se. Jag vet inte ens om jag kommer få ta vaccinationsnummer 2. Dos nummer 2. Så då har jag lagt baslack på mina naglar. Och alltså jag tycker om att göra mina naglar just för att mina egna naglar har väldigt lätt att flagna sönder. Som ni ser på de här två naglarna så är de ganska korta. Om man jämför med de två. Men jag orkar inte bry mig om att lägga tippar och sånt. Utan jag kommer bara liksom förstärka mina egna naglar. Så nu ska jag bara ta lite och göra exakt samma som jag gjorde på andra handen helt enkelt. Ja, vi kan ju diskutera lite kring att restriktionerna har släppts. Vad tycker ni? Tycker ni att det är rätt att de har släppt på alla restriktioner eller tycker ni att det är fel? Helt ärligt kan jag säga att jag tycker det är jättedumt att de har släppt på alla restriktioner. Jag tycker att de borde ha släppt lite i taget. Och inte liksom lättat upp allting. Öppnat upp allt. För att det kommer komma en till våg. Jag är helt säker på det. Av sjukdomar och allt. Alltså jag är helt hundra på det. Att om typ lagom till jul så kommer vi ha en vågnummer. Vad är den? Vågnummer 3, 4. Så att jag tycker det är jättedumt att allt har öppnat igen. De borde ha öppnat lite i taget typ. Men jag ser fram emot att få gå på hockey. Dock så har jag och Lisa pratat mycket om det här. Och hur mycket vi än vill gå och se HV när de spelar och ta sig tillbaka till SHL. Så kommer vi inte göra det än på ett tag utan vi kommer nog faktiskt inte gå på hockey förrän kanske nästa år. För att vi tycker att det är lite dumt att chansa. Vi är ju som sagt inte fullvaccinerade och även att man är vaccinerad så måste man ju tänka sig för liksom. Man kan ju ändå bära på liksom viruset och man kan fortfarande bli sjuk. På tal om hockey, vilket lag hejar ni på? Är ni ens hockeyfans? Kan inte ni bara snälla skriva i kommentarerna och
ge mig lite förslag på vad ni vill se för videos. För att just nu har jag, alltså, ja, jag har ju den här idén med brudklänningarna ifrån Wish. Men utöver det så har jag verkligen en idétorka just nu. Jag har ingen aning om vad jag ska göra för videos. Jag har ingen aning om vad ni vill se. Så att ni får jättegärna skriva i kommentarerna vad det är för videos ni vill se framöver. Om ni har, ni kanske har någon sån här kategori på Wish som ni vill att jag ska testa eller något annat så här spännande. Jag har en rolig sak att diskutera. Ni vet ju hypen över Squid Game. Jag tror ingen kan ha missat det för att alla skriver om Squid Game på alla sociala medier typ. Och vi följde strömmen. Vi följde för grupptrycket. Vi kollade klart Squid Game på 2 dagar. Så snälla, är det någon av er som har sett den? Någon av er måste ju ha sett den eftersom att det är ju den mest visade serien på Netflix, eller mest sedda serien på Netflix just nu. Vad tyckte ni? Alltså, när jag såg första avsnittet, när de, alltså jag vill inte spoila för mycket ifall det är någon av er som inte har sett den. Jag vill bara inflika med att det är 16-årsgräns på den serien, så är du under 16 så ska du inte se den, och då kan du hoppa fram till den här tiden i min video. Så behöver du inte höra när vi pratar. I alla fall. När jag kollade första avsnittet. Så. Alltså det är ju en väldigt speciell serie. Och för det första så satt jag med hakan nere vid magen typ. Alltså såhär. För det andra, så himla sjukt bra serie. Alltså jag har aldrig sett någon serie som har varit så brutal. Men samtidigt så, alltså man var ju bara tvungen att kolla liksom, kolla nästa avsnitt. Man kunde inte sluta kolla för att det var så liksom spännande. Men kommentera jättegärna här nere om ni har sett den och vad ni tyckte. Det var liksom 9 avsnitt och vi kollade alla 9 på 2 dagar tror jag. Och då har jag en följdfråga. Jag är med i en grupp på Facebook och där var en tjej som la ut. Om ni skulle klä ut er till något på Squid Game på Halloween. Vad skulle du klä ut er till? Om du får välja helt fritt på hela serien. Och sen var det även en fråga om man fick välja mellan vakter och spelare. Och jag skulle lätt klä ut mig till vakt. Alltså jag tycker deras mask är så himla cool. Nu har jag bara 2 naglar kvar. Gött. Och jag har köpt sån här. Fast genomskinlig. Och sen har jag massa olika fina färger. Jag har även beställt fler färger. Så jag tänkte att jag skulle göra en julnaglar. För jag beställde så här jättefina klistermärken som jag kan sätta på naglarna som är som... vilken beställde jag nu igen? Det fanns lite olika. Jag tror jag beställde den som var lite blandat. Så det var lite snöflingor och så är det lite tomtar och sånt man kan sätta. Så har jag beställt ett rött gellack. Så jag tänkte att jag skulle göra någon sån här, några fina julnaglar. För att få lite julfeeling, som sagt, jag älskar julen. Så att jag måste typ göra julnaglar också. Sista nageln, sen är jag klar. Gött. Och jag kan säga att jag är ganska nybörjare på det här med naglar. Jag tror det här är 3:e eller 4:e gången jag gör mina naglar. Och nu håller jag på med vänsterhanden och jag tycker det är så svårt. Det är så svårt att göra naglar med fel hand. Men så är det. Det är nog inte bara jag som tycker att det är svårt att göra naglar med fel hand. Så, då har jag lagt på
den här gelén på alla mina naglar. Så nu är det kvar att fila dem och sen lägga på topplack. Så jag har bara en OPI-nagelfil. Och sen brukar jag bara fila dem lite för att det ska bli hyfsat jämn yta. Och så att kanterna liksom ska vara fina och inte att det ska ha runnit över liksom någon gelé. Men som sagt, jag brukar inte vara jättenoga med det här med filning. För att jag orkar inte sitta och fila mina naglar i 70 år. Så att jag brukar bara fila till dem lite på kanterna så här. Och sen bara lite grann på. Och det här är inte så jätteroligt att se, så jag tänker att antingen snabbspolar jag filningen. Eller så hoppar vi tills filningen är klar och det ska på topplack. Så då brukar jag bara ta bort det överflödiga så här. Och sen då avsluta med topplack. Topplack håller på att ta slut. Och det har jag också beställt med. Jag har både beställt sånt här vanligt topplack och även ett topplack som ska göra naglarna matta. För att jag tänkte att det kan vara fint med matta naglar. Jag tycker det är jättefint med matta naglar. Så, då var naglarna klara och tack så jättemycket att ni kollade på den här videon. Så här blev mina naglar. Så tack så jättemycket att ni har kollat på den här videon. Det var jättekul att få ha en liten pratstund med er. Det var som sagt väldigt, väldigt länge sedan. Och jag hoppas ni tyckte videon var rolig. Hoppas att ni får ha det så himla bra och ta hand om er och varandra, så hörs vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera, så hörs vi. Hejdå!